cambio. Men kan gå så sørgelig. 25. Ikke en del på hvis jeg grep med henne. Det var to bra. Ja. 100. Ja, nydelig.
140. Hva faen om det? Ja, det vet jeg bare. Det 180. Så vi satte den der. Det så fint da. Sikkert den kolde som ganske mye. 99. 85. Nei, det 80. Espen, det er ikke rart.
och så fortsätter oss på en jul i sätt att det. Alltså, ja, där går han. Och så räknar vi. Det går han, ja. Och så, går han där. Förlust, där går han också. Men när vi kan se det så är det en hund också. Vad är det med han? Jag blooper på filmen du kunde ta. Ja. Det ser du? Jag går på en IT-mån där. Men kan du inte få betala detta så här? Bare to pile over en bil, og så tapper full meg, så da går vi større. Kan du se? Da begynner vi. Yes. Takk til deg. Fruke. No. Tamam, teşekkür ederim.
Trølve. Riktor. Amen. 28. Fy faen. Det 85. Boklöv. Fortifikk. 44.
Hagen. Something in it. Thank you.
60. Fy faen, altså.
fan. Fy fan. Fan vad är det? Fan vad är det på? 103 kronor. Bra lotta då. Tjuveri där. Du är inte tajt med ägget där. Ja, det är jobb. Hur fan, det var någon som rör på. Oj, nej på det. Nej på det. 45. I'm not Ja, det är listat.
stresser dårlig. Åh, 10. Nej, men 83. Du skal se de seks alt. 86. 86 alt. Da jeg 60, du skal glemme at faen, jeg prøver 70. Da. Guys. Come on.
Ja, härligt tränade. Tack så mycket.85.
til hvem? Men så... Mishu. Okay. I Papa Ratsi. Papa Ratsi. 100. Thank you.
Klokka stopper egentlig. Klokka går litt opp, så snakker jeg...